Och ni vill höra allas nyårslöfte. Ja, Stig, du kan väl börja. Va? Nej, jag har inget. Nej, det är ju inte så mycket för att göra förändringar. Precis. Men vad tänkte du göra, eller? Och förresten, något slags löfte har jag faktiskt. Jag har hållit på med det här i 6 år. Och jag känner kanske att det är dags att lämna över den här kavajen. Ut med det gamla, in med det nya, skulle man kanske kunna säga. Hörrni, en skål för ett riktigt gott nytt och spännande år. Skål!